Letstansprofilen gravid, Li Häggdahl sätter ord på lyckan. Li Häggdahl, 27, må ha hoppat av Letstans, som ju nu också pausats, men det betyder inte att intresset för henne försvunnit. Nej, på Instagram följs hon av över 30 000 personer och det är även här hon sätter ord på sin lycka. Nu blir det paus tills bebis kommer, skriver hon i det fina inlägget. Li Häggdahl visar upp babylyckan. Anledningen till att Li hoppade av Let's Dance var för att koncentrera sig på sina psykologistudier. Men det innebär inte att hon lagt dans på hyllan. Tvärtom har hon växlat upp med vännen Katja Lujan Engelholm, 32. Ja, Katja har ju även hon synts i Let's Dance och hoppade av samtidigt som Li, och nu har de tillsammans startat upp ett projekt. Redan i somras gick deras första dansevent utav stapeln och i helgen var det dags igen. Även denna gång blev det succé. Har varit ett väldigt otroligt gäng med hela dagen. Är väldigt imponerad. Och väldigt glad, skrev Li efter helgen. Nu har ännu en dag passerat och allt verkar ha landat hos Li mer. Nu kan hon även berätta att det kommer fler dansevents. Men först blir det ett litet avbrott. Lins parhäst Katja är ju gravid och ska få barn när som helst nu, till bästisens stora glädje. Nu blir det paus tills bebis kommer och sen kör vi igång med fler datum igen utropstecken, skriver Li på Instagram. Hon lägger till. Väldigt drömmigt att vi får göra detta ihop utropstecken ser fram emot massa fler dansdagar tillsammans med er. Då kommer Let's Dance-profilens bebis. Det här är inte första gången Li uttrycker glädje över att Katja är gravid. Och nu kommer bebisen när som helst. Ja, när Katja berättade att hon är gravid med sitt första barn i juli sa hon att den lilla flickan är beräknad till hösten. Så snart har Katja, och hennes bästa vän Li, en ny liten person att bekanta sig med. Man får bara gratulera.